som de sjølve ikke fikk sagt av dem, så de korsene og minnene kunne komme og kjenne fløven av hånden og slekte og tullet. La derne fjære og ærene vi, best vidt med å lære at huset er Guds fri, jeg bender meg ned min god, så den frier kan kvile av meg. Og i løten, og i æren og æve, du halt meg at her. Jeg vil også takke til dere fyra, Daur Winter, Magne Thomasen, Eifin Hansen og Annike Ekholm, for jeg har lagt dette tiltak så vel til rettes. Så hjertelig velkommen alle sammen, og ønsker jeg ødlån, og kun ødlån en gøyvann, lærer og gøyvann og gøyvann til det. Takk for. Så for at jeg synes en sang, Það við planum að þetta að leta til rættis og við snakkum að hvað sang mann skulle syngja við að sál höfu til bæri hafa það við knyttir að sangja svo og svo. Mitt landa hefur sögumum við vila sána það bæn bók við enn brúka stærra bókinn. Og það sér eifin að papjansar oftandi plata lög som að tralla eða syngja lægi til saks og svo vekkur og yndislið ljó. Við fyrir að syngja þann sangin og hann stendur í þessir heftinu som þið það finnst. Hættur við kjeldu spjall. Sjöminn som kommer att greja från om pappa sin, det är så väl. Hemma till Åkon var det mamma som tog sig av Åkon. Och hon var den praktiska och arbetshemma. Och hon var väldigt ordentlig. Och hon och pappa till sätt ut i korset hur det skulle vara. Vi var ofta en ensam stjärna vid pappa. Och vi först skulle jag finna på att kvar att möta den här tasken, den gamla skolatasken. Og her kort han så, altså det var kusser kaffe vid suker, og så en knyp og saks. Og han har alltid, alltid fotografier bare visser, og breibida, og så følte det at botanisere. Og det var, altså han dutte alt som han fann. Vi kom rennende til han, hva er dette? Og det var faktisk hver av ferien. Lykke mye kusser lyde på en av en fokkel vi funnet, så visste han hva det var. Han visste det alltid. Og selv var jeg ofte vinn oppe i Norrløsland, og her gikk han så hurra i rundt ved noen som arbeidet her, og det var kanskje ikke alt så nødt til å være det helt, men så var det så vært det. Og nasjonalister og religiøs først, det kunne han øse seg opp om. Nækka så gyselig. Det var bare flere rundt i lokalen. Og han sier at det var nækka lort av demagoger som ikke argumentet. Og det er utnyttet av pure og skyldig folk. Og det kunne han ofte løse seg opp om. Han var ikke interessert med vinen og sånt. Han hadde ikke noen vin. Han hadde en tvår som han ringte til, som ringte til han. Og det som jeg minnes, det var det Eli Nolse og Kjartan Litse. Det var sånn som han snakket i. Og han hadde unge ambisjoner om å leve opp til forventninger. Det var slett unge. Og vi flyttet en kjøsten til oss, og da var han også nok en samarbeid. Han valgte jeg for han var trønn og vest en samarbeid. Og da vi ikke var sånn, jeg tog, så valgte han aldri flere tilhøyde som han også gjør en samarbeid. Han åtte nærmere singleplater som han, det var så ofte klassisk musikk. Men han var ikke så, han lot til å holde kjolten i sosialen til det. Men jeg hadde omgang han tog initiativ til det helt. Han tundte det slett. Ja, altså, hva skal man si, small talk var ikke som hans, det var det ikke. Og
kontoret och jag pappa här var så chockfullt av ögon. Och jag var också en tojarit och så hej han när var av buser och förfärdliga när mynter och eller när kors hej han nästan. Han är ju störst rum men det var öjliga fullt. Och mitt i alla sin hävan han här satt han så och råkade just. Han satt för det mesta och jag ska säga han satt för det mesta om det men han tecknade ju ofta kort och sorterade i mynter. Men för det mesta så skriver jag. Och han skriver allt i hand och han skriver allt i blyanton. Och han åtte en tjockfot av skuff och så har han stått på honom. Och allt var uppryckt. Han kortade inte väck. Jag vet inte vad han alltid vet om. Ja. Och titlarna är bakom honom med kontoren som bara var i Limsjö. Han var en viss bröjt ut. Han hade alla förutska böcker. Men jag förstår inte att han lev och det var en person som han inte kunde läsa. Det stod så som borsa. Men annars läser han allt förutska. Ja, det var så att jag pickade lite synder om pappa min som var sin så one of a kind. Tack för det. Ja, tack för Ingrid. Och så är det Alex som vill starva samma med Simon. Just väl, Alex. Jag får börja med att säga Simon, han är ossade med. Jag är föräldrarna var i Oslo. Mamman och Gajlne och Henrika och pappen Kristoffer och Vatertoft. Nu har vi tvärs så länge om Simon, men jag vill säga att Simon var nära en ögnare. Vanliga var han en tionde med år. Hälsen ägde för sig själv var han först. Så tog konsten inte så när. Men jag var av. Då jag var inne i lärarstaden tog han ut och pratade om. Och han hejde sina ägdörda möjningar. Det har vi inte förstått oss nu. Och för att uppgöra mot och möte. Ja, så kom jag han rösa och åka fjärran. Han var ju av Tyskland som vi kallade lyftingar. Och här i fjusen ser jag stått. Men han var tjöträtt. 8 år efter detta, när vi bara möttes, så görs i skolastjör. Och således kom vi att komma för en öron näcknar. Kjolver kom i samband vid sätarna som skolastjör att få en skål från honom. Men han var, som jag säger, tjöter efter sig. Och från honom fick jag omgant vid atter och ett övrigt år. Jag kom som skolastjör att känna Simon som en sera samhällsfulla lärare som mötte stundsliga. Och jag måste säga att de nästa 20 åren som eftervörde jag åkara samarbetstöj och jag satt för skolan så kan jag inte komma i tankar om en dag att Simon inte var i skolan. Jag minns inte att Greta Konasar hade ringt och boat från att Simon inte kunde komma i skolan vegna sjuk och helt. Så hälsorna hade han haft sera gav. Jag minns heller inte att han närmare kom och inte var nöjd vid tummatalmen där jag hade givet under 4 år. Så akkurat samarbetet för fram vid ödlom gavon. Och jag var glad om att här var en så vitande och fackliga välfunderad mentamann som lärare och i munnen kollegium. Han sa avhåg för skolan annars kommer östen till köntaren och nämnde hon sangböckerna till skolabruks. Säljade till morgonsang. Tar gav och trutsar ut han och Samal Mambodje. Som ju har varit bruktar till morgonsang. Inte bara klappsök. Men också nu i öron skulder. Det var sjoldan att Simon kom in av sitt egna arbete utan om skuldatöjda. Jag minns att vi bara har tagit så väldigt bara för som är i vår hör av Kyla här. Jag har omgått det norska späka. Men han har ju väldigt nästan allt som väldigt är i trönnen är några gröna böld. Och så tog jag en från nästa som han var i fyrja bidja. Det var sådant. Han tog sig ett särskilt om det mentnärliga arbetet som han var i Holtvig. Ja, jag minns att ögonenför blev han frejtis om vi inte kunde röna finna fram till de fölkene och i Klagsvig som här bäge vore ärbyggt. Det vill säga att kvartjautamen var ur Norrötsen.
Vi tvær så jeg kan alle bygdene fredes så jeg. Og jeg halte jeg vi funnet det flest. Konseptet til tempitja land Søymunds egna. Hette ikke noe vanlig attertalva vi en opprensning av nøvnen. Men en søvbøk og en sisøva. Her han grøy fra Øtlandtøym og Tvindningarmeste vikiskiftene som kom og følte og bygd fyrir vi. Du fast fadsøvna vita, leser om falkatal, jæravikiskifte, seg, neid, skola, kyrkje. Søymunds vi sjolver tekna bøk hea og sett ujene rikva stegarnøvn. Og her at træt koma alla myndina. Som et kuriosum kan jeg nevna at en dag jeg var for nekken år siden jeg var i havn, møtte jeg på Petersen, Fungingspel, som han var kalt av. Vi stekka jo av, og han sier med to, og så har bygd av mennene og kjallt av dem. Det svære, jeg tar jo så nekve, men jeg hadde det stendt hatt jeg til, det råkte bare vi. Nei, nei, jeg må ikke så løs. Det bare tvær som jeg må vi, til Robert Søymen. Robert sier, Robert Søymen er jeg var, men jeg har alltid sånn at jeg har tåst av min, så han utlever det godt. Søymen er ikke daglig, ja. Det vet jeg jo sammen med skolen. Han hevder godt, jeg kan si det. To, har satt han fra meg. Nå er det ferdig uten noen professorer i fargen. Det bara tvärt bäst för som åtta jag vet att det tar bara. Jag är färdig att ända vi att säga från att ena senaste skoladövnen under jävlen i 1945 kom Söjmen in av golvet av skrivstånden som han var i Ölsaskolan. Han hade inte något särskilt öron men sett sig nyer att prata. Det var vanligt hos. Men jeg minnes at han sier at han har gitt seg en tur fram vid vannet og sinter ned i fjørene. Og han helt ikke at veien var mer dolka i det enn da han var smadrager. Dette var bort under jævlen. Og døra tog med blau. Så vi bare fyllte seg ut og tok avskjed. Yngste kvar løren ble i jævlen. Og det gjør det seneste fer vi tittest. Bare små trutja viker etter med en søgning fer. Han døg knapplega den 3. januar og nu kjent å 6 og furs. Til han undras av alt det som søgning hever evrik. Og i kvarjon hus i Norrøtjum og æras denne vi i landen og standa bøker som han har skriva 100-tal sujur til Sævans. Han har velt henne høyla trø, byggt bæg hus og nest, veri blæstjåre, men samstundes haft fulltida starv som lærare og i 42 år. Så vi kunne teka under vid høy som stenter av gravstaden iver Sir Christopher Wren og i St. Paul's Cathedral. Sirkum spikit, hittir undan ondökum, her sast hvað hann hefur gjort. Takk fyrir. Nú stendur að skrónni öll barnakjál og þeir syngja bursur úr stærabauðsinnu sem Søymen hefur vilja sána som við ástæðum. Stora tack för det. Fantastiska flott kör. Du må hålla fram. Jag hade skulle klappa ärmarna rätt men det gick ut. Tack igen man.
Og så får vi da skifte evne, da skifte Gira Lutzinter, vi får skifte evne til Robert, Magna Thomasen, døtteren kommer å gå herfra. Tusen vel. Først vil jeg takke Klaksvær kommune, at jeg var sett den der jeg, til å høre Søymen og pappa. Pappa fikk sånn kone, han sier at han skulle ikke være om ånden etter denne kone. Og til beter, mamma hun var vokst opp til faste Søymen i Buskesø, annars var hun bøndet etter Oslo. Så de fant seg sammen fra høyt unge årene av, og under krønnen så var bomba der var kommet ned i veien, og sandtene her, og i øynene fjørte, og da sier mamma og pappa, skal vi gifte, så skal det være nå. Men man var løyve, var sagt hans. Så de var gifte i øynene fjørte i november. Og vi bor her nede, jeg hadde siste måned, den eldre, Susanna, og jeg. Og da har vi pappa og skrivet tre bøker, plass jeg bygde søve, og utrøver. Og her kommer andre bøk ut for 1858. Så vi vet det som er etter, så vi visste ikke om det, at vi tar en pappa som skriver jeg. Annars var siste vi før nye da hun var 15 år gammel, og jeg kom så og satt at det var en sammøtt. Da vi var 12 år. Og hun kom også i etter som så, jeg hadde hatt en øyne jul. Da var det ikke flere som det. Og det hadde jeg helt til en stor musser. Så jeg slapp åka ved. Jeg slapp til havnet. Han ville ta opp bød, og domte henne vel, da han kunne fortelle dem noe, og si dem noe. Ta domte henne vel, og han tok seg av åkken, høy åkken av flåte, og lærte åkken alt her. Hvordan dyrte seg av vøyte, eller snøret, og trodde han var opp. Og hver, og vi tålte flikker ved året. Og så er det, og han lærte opp med skjøter, så vi tøkte kjattlæren til åkken skjøter vi i Luffersi. Og vi var bo og gav og skjøter arme og tøtta her. Og best om du kjønner deg fjøtten, og her slapp jeg vi inn, og var det så harmelig at unga sån finke. Så at jeg slapp ofte vi, og ikke nok jeg skulle være noen fjall med meg, men husk hva det gjør det, det har haft seg, soja, og hva det alltid er. Så utan att hos unta så växer man själv alltid upp en hemme som avvirkar en för att säga det så för att pappen ger. Som jag säger så har jag med vissa att jag var lite i en skola alltid. Och jag kommer att stanna här att jag uppgör hon så är det en ny stål till Andreas Bönda. Här står man att sånt med han pratar med gamla män. Ett av några för några stål. Men mest var jag så inne i fjösten så jag var gärna. Jag har fastat den här inne, ganska dummaste av torrer. Och jag var med i oss och sätter sig med över. Och då hade jag bara bo i Norge i landet, eller vänster sig, här och i Lena faste pappa. Jag var gift i en dansk vönda här. Och jag var ständigt flänner här, det suttade jag inte blod på ontan. Och böt ner här, och böt var alltid välkommen till jag var. Det stoppade lejp i Hötsundsson, och det sparade sjönlöp i tjattlaren. Jag kommer alltid vara. Så jag kan göra det. Så nu tar jag det flesta till telefon, så går det ringa. Och vi tog just det, jag tänkte bara skriva telefonnummer av tapeten omför telefonen. Så det här, det här jag blev upp och löjta. Jag tog näck för näck av tog. Han saunade, jag skulle inte säga att det var, det skulle gojmast. Helt det här att han saunade vid någon kyl och så, men allt kunde gojmast. Likla kan man alltid bruka, man visste omkannar vi sa en hormann. Och så har jag trux, forskjelliga loter från krönen av, kolmar och masker, cigaretter. Och målningar som trux och herrmän säljde för att få sina pengar. Och tjattlar, hon här hänger kukar och tolkamogor. Och gröjer, det var flera ambo, han var ung sin handverskare, men han vill gärna häva ambo innan lugga väl. Og nu er det at man har saunet sammen så nekt at jeg skulle reolsystem og reolsystem og rehytler for å få alt dette på plass. Det er bare fyllest opp av øtlen. Og sånt du pakket nye og velklister fire, hadde her sikkert man skrifter som en liv. Så om man husker om alt det som vi skriver, disse tøyene på samme måte som vi så i min arbeid i Fotlandet, og det var en omstånd som var og trusselen, det ble alle mine friere. Og han tog seg vi bøtt som i vaksefalt.
Så sa snige til bøtt, ikke bare når man lærte han tog. Så på en måte var det en lærermester, ikke bare for mer, men for alle bøttene her i grannland, ta i høyre til, takke til han sier det. Og her ligger en kveld i tunnen, som Øystein Trondje kom og hjelpe når vi. Og her det sørste, nå jeg kjøpte oppe, og han stod enn vi har lært fra seg. Nå en oppe og døtte ferdig skrivmaskinen, og hun skal kjøpe bildelist. Vera rittönt eller också. Ja, hata värt ja, omkosta värt att växa upp i en hem med en med föräldrar som bär i hörden längre än arbetsdag. Och det är också här jag bötna lyckat. Kanske vi inte har samma mat att snacka om kvalitet nu som ta. Det var inte att vara ute och bolla eller att svimla. Jo, det gröv kanske. Eller utan recession. Det var inte kvalitetstöjen, men det var bara att vi pjöj. Vi var samman med föräldrar och uttryck som det heter ut. Tack för. Nu vill jag fälla sanker om mitten gilta borger. Och då var spurtig om hejna kan jag kom till sjövan och kunde valta en tja pappa som han är visst. Men så kom jag ihåg som Absalon, som var prästlärder. Och vart han som stod där punkter, jag var först Jakob, Esterbotten, för att läsa. Han hade inte riktigt av oss, det var jag med över. Och så gärna kom till syskene, som var äldre än han, kom till sådana som stod där för en öron. Bär peningarliga och välöjare för att jag kunde för att läsa. Tog alltid i hända sanden till Absalon Johansson. Og her som døven, nemlig 28. august 1912, fyra år etter at Klaksvík hei finnst retten til at kalla seg sjálfstøðug kommuna, vera ein drongarborin í heim, man kan sige í mentanarliga Mekka, í middlin kyrkjana og den gamla skúla som í dag er tónlistaskúla. Og kyrkjan som var byggt í 1836. Nærra dagar sætni svo verir Det är en drongare barn till döpen i kyrkjene och för navnet Robert. Och en gubbe hans här var ingen minne än hans sötne så välkända kylmavren Ekvan Fredrik Kjellbro. Ta jag var invald i Klaksvíkarbyrå i 1970 kom jag att ha en också tatt samstag vid Robert Johansson som tar bär i hans sida i Lagtingen och skulle minnas till att ta var ju hända den kjöldstörres Arrostan som var i Hasätet här. Og så har jeg nøysene vært ta kommunens skrivare i 30 år. Vi tar i utbyggning han hei ved starve bøyhånd som kommunens skrivare. Fiskar sier at vi kommer rettelig vel ut av det. For meg, som en 26 år gamle kommunepolitiker, gjør det som en gave. Bær i søve og i rådgjøving. Og jeg vil si at det som de sier det er at det matcher vel akkurat mitt. Robert hei hendinga rúmabrönd, bæg í almennarvítan, í húsjónun, samfélagsgångt og æsni innan trúarlöf í sunni brönd. Hann var en utrúlig áhugaverdur og nagrænlig frasöfum efur. Tá du spurði hann neka, svo visti hann allt úr að sver. Halli æsni tann blandingin sem hann hei við umhverfinum innan í samband við böndaskapin sem verður upp í gerum og útráur, Og så heter det her Vistjes Øtje som han fikk i kommunene, gav hon så ometelig en negva vita og en ståra brøyt. Robert var sjoldan middel røyarnar. Han var heller ikke embedsmæver som fjall i fjellmilanar.
Toi han säger så ofta. Embedsmän skulle hålla sig borta från fjällmilnen. Toi tar jag politiker att ta sig av. Annars var det att en av hans röven tar danske försäljningsrörare i Hans Hansen vidtja här om de inte lagnas tror jag är. Ta helt an en röv. Han är ju sitt i sjukhusstörren och fyra klassiska sjukhus tillnämnder landstörren och säger att lycka till minst en tjej av fjärs. Kan nämna en av lyckliga söver nu ett som Magna nämnde i Ekvangerad i han. I minst en är en röv i en helt av det här Ekvangerad i hej och ett land. Han är i halvdra av Silvbrytlo. Tar vår skärman ner i Jyllande och ta Gøylamenn er jo kjentur fyrir at samla upp að gæma allt. Það fortalde Robert að ég kom að gera þau skuldi til tannlæknan og svo sýr tannlæknan við að við má bedöfa þeim en það kostar eika. Svo sýr ég hvað um hann séin að gæma allt bedöf. Hann kunde við hvart vera öllu braræs. Minnist eina fram kom inn að skrifstunda sem er að hann að eitt mal hei verið fyrir. Här han inte var särskilt glad för lösningen. Då kom han in och han vid fär och han säger som denne plätäcka till, vi lyttar i rött. Och ska du säga där, Ekvann, att han som ger ödlund till friss, ger ångund till friss. Och jag måtte ge honom rätt. Han var öjlig engagerad över att han var i en diskussion. För att Robert tog i starven som kommunskrivare i 41, då kom han ser stora bröjtingar i Klagsvik. Falkatel nästan tvåfaldigast det nästan det nästa 15 åren från 1500 till 3000 nybyggvar. Hetta är vissa av byråkratin. Eisen Georges mer flyr i fjälltata och fjällbrott. Låga regler och samtäkter snäspa och mer som man om och tror väl nej vi eller mer framkomnare kommuner omsidig. Tror kom Robert ser väl vi tja kommunstyrs livet. Vi skulle ha hoa att han var en att hesar tog var han en medarbetare i bästa åren och han kom här vid en gavare utbyggning. Så sent som jag i 1914 och forsen var teknofröjen och tydlig och byggnadsstöje att nejet var att komma vid mer, man ska kanske säga människalivet och anfall de lösningarna till dömes samband vid arkivlösningar. Och som tar grund i med Robert Wehr, som han själv hade i sin hej vissar från Vöggegave, så uppfann han, kan jag säga, en arkivskipan. Så kommuner och byraslimer kom ur ödlo landen för att sötja henne och sätta sig in i henne och som människor tog efter hessa skipan. Så var det helt upp till åkare där ödla in till teknofröjen. Välja var daglig kostar. Efter att Robert var färd och starv veckan alder hade vi framvist hatt samstag. Han ringde oftast. Han kom ösen i ofta när galvet. Det var särskilt tullig om modnarna. Och kvärt han ville säga stort och kontakt. Och så var det ofta heter här. Jag vann, varst du kvärt? Hör du också om hattar och hattar? Och så visste jag. Här har ringt ögna för. Så ringte han ögna för att träd. Och så visste jag att han ringde ögna för att träd. Då han hejer så nekv att säga. Och så tar han ända i allt och vis ner. Så säger han, och han har ögna knapper. Och han tar han tåsa i telefon. Tar han var livet att tåsa. Så var telefonsamtalen Leo. Och han säger ofta vid mig. Jag avsakar jag var, nu var det här morgonmässan morgon. Men jag vill säga till att hessa morgonmässor här kommer väl vid. Lad mig till sina sida att jag har varit med berg en höjer och en gava att ha haft han frammycket rätt att ha arbetat samman med Robert. Och jag minns han som något helt särskilt som kom av min livsväg som är tacksam för. Tack för. Tack till din tyckande som har varit här och grått från. Nu får jag tacka en liten kaffestäck. Och så tändrar vi några filmsbrott av Robert uppe i Hesenbaden stolen. Vi bojar vi brotten om Symen, då är det drickvariant han stäcker som vi nu har. Och det är ju stål film, annars i Hesenbaden stolen är det frasakner och böcker och bokmäter. Så att han bara har en ösning.
Så tid er velkommen hit etter tog, fadigna kaffe noen. Og vi stekker av i 12 minutter her alene, og så etter det her vil sagt... Det var ikke slitt og gott når jeg kommer nøren, så bør du ta en bøk når jeg kommer nøren til kanalen. Gjør så vel, Jan Ballo. Jeg skal litt her røve om Røber Johansen og Simon Hansen, som i år fyller 100 år. Den eldste av teimen var født 18. august, og den yngre Simon var født 19. november. Terra utgangsdøye var ikke så ulykt. Røber Johansen er til studentsbegg, var ferdig under Godesfri Leste ved Årets Universitet, men var stater i følgen til andre hermsperre i Brastå, så han slapp ikke attor til Århus. Men kom altså et løyva starva som kommuneskrivare til Klaksvika kommun. Simon Hansen har eisende studentsbrek og har atlaner om akademiske utbyggving, men valgte helst av hudjallin årsøkken å lese til lærere for jeg lærere skulle stegi. Han starvist alt løyvstøyt som lærere. Den første, nå er det Robert Johansen, begynner vi. Den første føreska bygdasøva, bevingasøva, som Mikael Ritchie skriver, kom ut i 1940, og den neste var Klaksvika søva til Robert Johansen, som kom i 1942. Så her var Robert skjelter av sjøvafattene. Neste bøtje til Robert var med utdraver Klaksvika, som kom i 1946. Det som kanskje er just Robert best kjent han, er bøker hans om seg, om alt det som er ved seg å gjøre. Han har givet ut 5 bøker om evnet, det er Røyve, Greivabitin, Bøyta Seju, Fletta, Vampakonan, Ímis og Seju og annars som man gav tryskvarlega som tøft upp som angla jui. Og hver bøtjen er ikke lang, men bøkene gjeva saman at nå greinlet innlu i alla seiamentan i Norrlodjan. Tui ta er her han hefur heimildafelsinu. Utan hesa bøkene til Robert Johansen heita vi á metilja negg som vit hættu ikke hadde kunnet lise okken til med dette evne. Og som folkens frøyngur er i Europa-Erste Johansen innerlige takksam for disse bøkene. Danske folkens frøyngur Holger Rasmussen Sale platte at omrøve bøkene til Robert Johansen utlensk kontorjarito og gav hun et godt skottsmål. Berta sammen vidt av frejasta som skriver om huskjørhalt i Europa. Og tætri heldig ikke undrast av at han sammen vidt etnografen om Susanne Barding tog til særa skilaga av sti at tog i alle bøkene til Robert Johansen om sementen i følgen til dansk mål. Bøkene er tillegjere til en sammenhengende bøk for alt på ferrene som kom ut i 1924. Ikke for at jeg kan neka fra henne bøken til Robert Johansen om seierhalt, men henta bøk som hever en dignitet som en doktor riker er vorn en verre i nordlæske etnologi. Til hun gjør det granskjensene til Robert Johansen skjønnelige til granskaren i Skandinavia og ødlund teimen som du har lest av dansk mål. Et annet evne som Robert hever sunn støren Ahova å skrive om er font samskifte. Til han gjør det Simon Bøkken, den første kom i 1921, og ber heite at
Gleja og brenna vita. Er framhald af hese bók kom ut av 1900 år. Og 1940 hun gleingar stöðu fyrir. Og Robert Johansson eisen skriva flere ære bøker i minnesmyndun og søvbrotun. Her han teker opp, stort teker opp, relevant evne til vittjærer, og han hever eisne flere stupar, jólabløv og uiveran. Her han eisne eier flere greiner av tutnitsi. Han lett eisne trøyaritun og tjafotnens han og månlen eik tilfær. Nek av hesen er ekvelja tøyjande, mettan alli kluipe, som kunne komme velbytja øren granskarnan, da større helter skulle seta saman. Omfrattet vil jeg rithøyndur, var Robert Johansson eisen skald, og hver lustar ikkje vi andakt etter salmen om nu kvittna tindar som han skriver i Nujan Sjeildredo. En danskur hessalmur som Robert Stauren Heppne hefur flott ivri fyrsk gjørit. I brevaskiftet med Karsten Høydal og Kristian Matras skriver Karsten Høydal og Robert Johansson i brev og dagfesten 26. september 1924. Han skriver om Robert, han skriver, her i Klaksvig er en skrivande maur, Robert Johansson, men han er mer banslig, sier han. Og jeg tår ytla at jeg var med i Kastavian. Jeg tykker ikke at han er fører ved å skrive nækka som reilig diktig, og ikke helt tøv, spiller han. Han er ikke kjent han ikke selger vel. Og kanskje er det sånn at Robert, han setter seg til ljøs under en kjepp, og så han vil kanskje mer smære inn i samskiften ved Karsten. For han har ikke ansett følt seg fram, men, og jeg kjenner ikke Sverre til Kristian Madras, men jeg vet at Berg Karsten Høydal kommer enda skoet sin av fjertan og ta vire vel vilje av hans mann. Og Kristian Madras møtte Robert Johansson og møtte vi høyt. Det var ikke for at Tarjetoi som unge studenter kom og arbeidet bare sammen med Karsten Høydal og ta i sammen innenfor kjøleskapsrettet. Så det var en skyvmeting, så jeg ikke Karsten, vi kunne ikke møte skyvt. Så er det Simon Hansen. At det første som kom fra Simon Hansen er bøkene Hev jo vidt. Første parter om Norrøya, Kipo og Handelssøver som kom ut i Norsan Trus. Det er et og annet som omskæres ved det som Robert Johansson skriver i Klaksvika Søver og i bøkene med utsøver. Anna vil de eisen være løye til å skrive om det samme. Henta bøk Hansara, altså Kjassumn Hansen, teker opp degvar tatter om fiskevinnene Klaksvig. Han byrger ved egenhanden og løser handelssøvene i frihandelstøyene og tar første røyndene ved kjipsføren. Etter en blanding av kjipsøver og søvene om tar menn som finnes ved kjip der første tøyene. Høvesvers Kjassumn Hansen heter Ståra bøkaverset til Bidjaland. Et megna verk som tæller hele tjejpastet og fevner om alle søkner og bygder i Norrøtje. Hever søvann og menningin tja hver enstakar bygd lust. Beit hatt að snurri sem gjæra vígiskifte og vinnumöflegar. Ta veri sér að sjekk við land. Fyrir að gomlu tugina hefur Simon Hansen brukt þar frálega tabellina tja löpna frá 1813 som í tölun lúsa búskapar vígiskifni í hverju enstakar bygd hett år. Det er godt faststøye av bygge og arbeid utfra. Simon Hansen var vist ikke alltid så fjærbelåten, og han var ikke sørst avfattelig om det var okkur som hun ikke stomte. At nå, da han er rettelig sarkastisk og hatt, vise gus i digilige Daniel Brun, som annars er kilamauer, hefur mistykket seg om toftenar i høpunum, ei som kallast uslendiga tofter. Han sier, men hvor jo hvor vel færa menn, eisne som er føringar, burs vi andre land a leita seg etter en forklaring oppå til å finna mitt og fjallu følg. Er hett ikke uslitt av mistreit sestet til det folk som har hatt alt hev megna ibeligvir. Et mistreiste som eisne stæva fra tørvande kunnlega til okkar søvu og til skiftande kår folk seg her i liv under. Det er tjau løye av hverje ferie der sutt enn toft eller eitt som er sindi størrin af bøl med den fjöldinni fyrjum, verið færi upp að galdra hetta hef úslendingar, hetta hef úrlar honum byggt. Þar halda vist að föringar berti hafa síti hendur og fánu sér að koma hér og hversu dúa og enn minni kunna sér að byggt að skúlja verið úi tóta rögt og seg og hea í á höglum blossum. Einn fyrir hann er sindri sjálfsvingi. Og í þessum sambandi kom ég að hugsa og þegar
att här som lunch väl läser i fagbogen om de här välterna som du där välta, nämna fler välta. Och så kommer vi den vanliga äpplevälten som hon välta den där i den. Så var sagt om att hon var äckla gommel och hejer sambat vid gamla urska vältingar. Fast att du vet inte vad du. Men sannolikt är han att hända vältingar åt. Hända vältingar åt uppfann Hans Jakob Hansen. Han sjakker ved Eilstoft i Muvai om lønne ikke andre om 25. Til sjælprek, hvor hever fremvelten åndsje ved øyre at gjøre, men hun er en førersk oppfinnelse, og velten er ikke gammel eldre så. Det er så Robert Johansson, Simon Hansen, jeg har lært til hånd om, ligger og riddler av marsjen om mellom falskelige grænsing og empiriske grænsing. Hivin ber ikke til å si ham, at det til teoretika i vanligere mersing som styrer tarra skrivingarlegi. Men tann som leser verkt tarra vandaliga og sjolver kjenner til gudsanleir arbeid, då er kjent a suttja at tarra bæje pregva a skila gott hekkene at analysera, samanbera og få bøk i det a skriva. Og hverken tarra fettler fyrir fræstningsne a få til som tarra skriva en rikva som nek som gjørlet, som om det her var en dikt i kjølp og sær. Kanskje det født ved kunsten noen som tid ikke vil til. Om akkurat som doet det her, hun kjer av handa hekve. Det er sånt her er avriklet godt. Teir hava bæger oppebåret av er heireire og hundra det i terra, og er fein om kunne gjøre mot luttla uikast. Jeg færre innskja öllum klakkursingum hjartarið dukkum við hessum báum mestjesmannum á 100 ára degi tæra. Takk fyrir. Ég færre að gefa orðið újar til 16 sangara. Þið er velkomnir fram. Þar syngja svo en sang fyrir okkur, men áðurinn ætla samstóð sem törrika til færre að gera sjötti á og nýta höfu til að takka fyrir. Takka borgarstjóran Gunnvi við Kjeldum og takka Ingrid, takka Alex, Barnakærunum við Tauru og Jónfrúi og Enjó, takk að Magnu og ég var við Kjeldu, Kristið innlegg og Kjórsang annars, takk að Seidjan Sangarun og Jón Palli Jóhansson, takk að Fröingi, stærra takk fyrir. Svo má ég æsinn takk að Maskínmastræðin Rúnun, Birgir hér í skúlanum og Stí Eldur og Olívar som stendur hér, hann æsinn finnst við nökkur að tamil Jóu filmsbrotunum við á að sett saman. Takk til allt sammál. Og til endan takk til Eifin som hefur verið við í önn lítlum fyrir að sjekka böldsja her við tóku saman að gera þetta tiltækja. Her som Magna og Ísumar við, takk fyrir það Magna. Og takk til Anniku som er að bóka sánum hefur verið hjálpun á Ísunum. Og nú er ég fóttin minna sán som hefur verið hjálpun til að setja fram sjöl og anna som við kunum suttja það. Stora takk fyrir allt sammál. Það er sætjan sangar í lítlunar syntja. Så är en av de kaffe efter och framsöjningarna är vid jobbrotten och finnsbrotten som börjar skörande.